Mitt namn är Linda Staff. Jag är turismföretagare och initiativtagare till Let's Meet and Talk. Jag startade Let's Meet and Talk för att jag saknar en öppen dialog om turismens påverkan på miljön, klimatet och lokalsamhället och vår framtida tillgång till natur och friluftsliv. För om framtida generationer ska ha samma tillgång till naturen som vi har idag så innebär det dels att allemansrätten fungerar och att vårt klimat inte förändras så mycket att vår natur förändras. Men för att minimera klimatförändringarna behöver vi förändra vårt sätt att leva och arbeta på. Jag tror att vi, för att verkligen kunna förändra och samarbeta, måste prata öppet om de utmaningar som finns. Så under 2021 träffade jag företrädare för Svensk Naturturism och Friluftsliv för att prata med dem om hur de ser på framtiden för branschen och vad de kan göra för att bidra till en mer hållbar utveckling. Jag träffade företagare, reseskribenter och bloggare, ideella och statliga organisationer. Samtalen spelades in och blev en videoserie i flera avsnitt. Här är ett av dem. Idag blir det ett besök på Egmont förlag där vi träffar Marie Källnäs som är chefredaktör för tidskriften Utemagasinet. En tidning som inspirerar till friluftsliv i alla former. Vi snackar om tidningens roll, ansvar och påverkan på sina läsare. Om att skriva om smultronställen, välbesökta resmål, nya prylar och om läsarnas förväntningar på tidningens innehåll. Det är januari 2021 när jag och Marie slår oss ner i en soffa på redaktionen i Stockholm. Hej, nu har jag kommit ut på magasinet. Det har du gjort. Välkommen. Ja, tack. Det är så kul att se dig i den där skjortan. Det sa jag direkt när jag kom här, för du vet ju att jag har en likadan. Ja, jag tänkte att du kanske skulle ha den på dig. Då hade vi fått göra en grej av det här, att vi sponsrade. Ja, av vem säger vi inte då? Mm. Nej, och jag la ju fram min först och faktiskt tänkte att den här ska jag ha. Sen bara, nej, jag vet att Marie har en likadan. Jag tar den imorgon istället. Men det är inte därför jag är här. Nej, vi ska ju prata lite grann om Utemagasinet helt enkelt. Kan inte du själv berätta lite grann om er verksamhet och vad ni gör? Ja, Utemagasinet är ju en tidskrift om friluftsliv och äventyr. Och den startades 1980. Och då var det ju bara en tidskrift som kom ut en gång i månaden till slut så småningom. Och det gör det fortfarande, eller 10 nummer per år. Mm. Men sen idag så har vi ju också hemsida, Instagram där vi är aktiva varje dag, Facebook. Och sen har vi event som har vuxit till ett riktigt stor verksamhet hos oss. Ja. Mm. Idag så har vi ju på årsbasis har vi 4 stycken event som är fasta då. Och det här försöker vi utveckla hela tiden. Men vi har längdeventet Skida med ute i Högbobruk januari. Och sen har vi fjällfest i Vålådalen i mars. Och sen har vi utehelg i Stockholms skärgård, Värmdö i maj. Och sen har vi utefest, originalet i Höga kusten i september. Nu ska jag säga att det här är ju ett normalt år vi har så här. Ja. Precis. Och ni är ju Sveriges ledande friluftsmagasin. Ja. Så man säger, eller den största. Eller? Ja, men precis. Det är lite svårt att säga största eftersom vi är ju nu den enda. Det är också väldigt sorgligt att säga. Men, som är fristående och kommersiellt magasin. Det finns ju fler friluftsmagasin, men de är ju bundna eller knutna till föreningar och organisationer, företag på olika sätt och är medlemstidningar. Och vi är den enda idag som säljs i butik och på fristående prenumerationer. Då. Och, så vi har ju lite olika upplägg och olika syften med våra publikationer. Då. Mm. Alla behövs. Det skulle gärna få finnas fler tycker jag också. Men jag brukar presentera er som det största. Ja, det är bra. Vi är det största och enda i vårt slag. Ja, precis. Men
Om vi tittar på det här med, med medias roll i samhället och att ni ändå är ett friluftsmagasin som når en stor del av friluftsmänniskorna i Sverige. Jag tänker, ger det er ett ansvar på det sättet som ni har möjligheten att påverka en människa? För det är ändå vad media kan göra. Mm. Ser ni att ni har ett ansvar i det? Ja, absolut. Det har vi ju. Nu har ju vi... Vi har ju ett ansvar så tillvida att vi har vissa värderingar, vissa grundläggande saker som ligger i friluftslivet och sen gammalt som vi står för och vill lyfta fram. Allemansrätten är ju en sån naturlig del om man pratar hållbarhet som alltid finns där. Och lite andra sådana här grundläggande saker som vi självklart vill trycka på mot våran målgrupp och alla som vi når. Ja. Sen så vi bildar ju inte så mycket opinion utåt utanför våran sfär. Våra läsare är ju, de läser utemagasinet eller följer oss, går på våra event för att de älskar friluftsliv och friluftsliv är viktigt för dem. Och då har man ju steppat upp ett snäpp från de som har provat det första gången eller så här. Utan man är lite mer dedikerad att det här är viktigt i ens liv och kanske förmodligen ens största intresse när man väljer att prenumerera på en tidning i det ämnet. Ja, ni märker att era läsare är redan inne i... Ja, och det behöver inte betyda att de är proffs på allting eller kan saker, men... engagemanget, det är lite så. Vi har, vi har nybörjare och vi har väldigt erfarna friluftsmänniskor som läser och följer oss. Men det engagemanget, en nybörjare kan ju vara jätteengagerad. Om man har hittat någonting och bara direkt känner att det här var jag och det här vill jag ha mer av och det här vill jag utveckla. Då kan man vara en utemagasinläsare fast man inte har så mycket grundläggande kunskap. Och då vill man suga i sig och lära sig nytt. Medans vi har också de som har varit med länge och vill ha ny inspiration eller tips om nya platser och följa med också i debatt. Och där är hållbarhet en viktig del också, att man vill läsa om det snackas om och det som är trender och riktningar och debatter och så vidare. Sånt tänker vi på också. Och ni fick ett uppsving nu i corona. Ja, precis. Den enes död och bla bla bla. Ja. Men det är lite så för hela friluftsbranschen eller stora delar. Ja. Mm. Det finns ju de som har backat också på olika sätt och det är lite godtyckligt hit och dit. Men vi har haft ett stort uppsving. Det är inte så enkelt heller. Vi har ju tappat lösnummer till exempel. Vi säljer mycket lösnummer på stationer, på hållplatser, på flygplatser och pressbyrån och sådana saker. De har ju gått dåligt. Särskilt första halvåret. Med fler prenumeranter då? Ja, så vi har tagit igen det ordentligt på prenumeration. Ja. Och sen har vi inte kunnat ha några event 2020 heller, så där hade vi också tapp. Men så vi är väldigt tacksamma för det här jätteuppsvinget vi haft på prenumeration som har gjort att det ändå har gått bra för oss. Ja. Men allemansrätten är en av de här grundpelarna för er som ni vill förmedla. Har du något mer exempel på något mer som ni känner att det här är liksom vi i grunden som vill? Ja, egentligen så vi har inte så jättemycket uttalat, utan det känns som att det är att man har det i sig, att det är en naturlig inställning till till grundläggande friluftsliv. Och där har jag också till exempel transporter. Om vi tittar tillbaka kanske 10 år, så tror jag, nu bara gissar jag här, så tror jag att utemagasinets läsare hade det här i ryggmärgen, att vi kunde säga som vår läsekrets att det här finns i ryggmärgen, att ska man till fjällen tar man tåget. Och man slänger inte sitt skräp på backen. Det bara känns så fel, det går ju inte. Och sådana här saker. Nu har det ju hänt något de senaste åren och vi får ju också nya målgrupper in. Så jag tror att vi har en liten annan roll att vägleda även in i våran målgrupp. Att vi kan inte räkna med att alla har koll på även det här mest grundläggande. Vi som har gått Mulleskolan, vi kastar inte skräp. Men nej, precis. Men nu måste vi säga det lite oftare och det där får vi påminna oss om. Att faktiskt det som man tycker man har
med sig i ryggmärgen, att det också behöver sägas och uttalas. Ja. Faktiskt. Ja. Och det är väl också så här att de där sakerna som handlar om hur man beter sig när man är ute på tur, de känner jag nog att vi bottnar i, att våra frilansare vi jobbar med, de har koll på sånt också, och vi tror att våra läsare har koll på det. Men sen har det ju tillkommit så väldigt mycket när det gäller hållbarhet. Massa nya saker som man kanske inte har tänkt på. Nej, precis. Och som också är nya för oss. Mm. Och där är det ju kommunikation och hänga med. Ja. Lära sig och lyssna. En grej som jag själv vurmar mycket för är ju det här med smultronställen och att lyfta. Ja, det har vi pratat om förut. att lyfta smultronställen kan ju innebära ett problem för det lokala samhället om det inte finns en infrastruktur på plats för att hantera en ökad anstormning, eller inte en anstormning, men ett ökat tryck helt enkelt. Eller att man redan har ett stort besökstryck under en viss säsong, och sen så är media med och kanske bidrar till ett ännu mer ökat tryck under just den säsongen, där man egentligen försöker kanalisera besökaren till andra tider på året. Har ni någon medveten tanke om det? Eller hur tänker ni kring det? Har ni reflekterat över det? Ja, men det har vi, och mycket sen du och jag började prata om det här för var det ett par år sedan. Ja. För det är ju faktiskt så att nu har jag jobbat på Utemagasinet i 4,5 år ungefär. Och innan du ringde mig och frågade om det här första gången för ett par år sedan, så hade faktiskt ingen frågat. Utan vi har ju den här upplevelsen, eller har haft, som jag tror längre bakåt också, att destinationer, de blir jätteglada när vi ringer och säger att vi ska komma och göra reportage. Och när väl reportaget är publicerat, då vill de dela det överallt och sprida det, och de vill ha pdf-er och de vill ha bilder och så vidare, och visa upp att de har fått publicitet och så vidare. Så det här har varit en sån positiv del för oss, att alla blir glada när vi kommer och skriver om någonting. Ja. Och sen så har jag aldrig fått något enda mejl av det här slaget som du säger, just om att man är rädd om sina smultronställen. Men däremot när vi hade pratat, förut har det varit liksom lite av en icke-fråga. Vi har ju en naturlig grund att vi vill växla mellan att skriva om mer kända ställen och okända. För att vi ska nå olika delar av målgruppen och få en mix. Men just det här att ge för mycket, för läsarna vill ha för mycket ju. De vill ha mer hela tiden. Ja, läsarna vill ju veta gärna. Ja, de vill veta i detalj. Det vet jag ju själv, det vill man ju ha. Ja, så att, ja visst. Det är inget, och vi vill vara relevant såklart och bjussiga. Men nej, jag har funderat mycket sen så när vi snackade. Och det är ju så, man känner ju alla till att man har haft den där stranden som man berättar för några andra. Och sen dess så... Jag märker ju det mer och mer när jag är ute och träffar människor runt om i landet. Så att förut har jag bara haft ett exempel på en strand som jag har pratat om. Men ju mer människor jag träffar, så märker jag att det finns de här platserna där det här fenomenet har hänt, finns ju över hela landet egentligen. Mm. Eller inte så jättemycket upp i norr, utan här nere i söder där vi har mer människor. Mm. Och kanske färre, så mindre tillgång till orörd natur. Så har nästan varje kommun eller region har liksom sina pärlor som har blivit som man inte har kunnat hantera i den. Ja, precis. Mm. Ja. Och jag vet inte, eftersom ingen har snackat om det så där förut, för det är något som man har sett, att man tar det onda med det goda på något vis, eftersom det inte har diskuterats. Men jag kan ju absolut se problematiken. Ja. Det här som det var ju faktiskt så att ni gjorde ju ett reportage på Omberg för några år sedan. Ja. Först var det tal om att ni skulle komma på sommaren. Mm. Och jag föreslog kom på hösten, för att vi har alldeles för mycket. Vi som jobbar och verkar här försöker ju att styra till andra tider på året. Och då valde ni att komma på hösten. Ja. Och det blev ju jättefint. Mm.
reportage ja. Som vi jättegärna har ja. Delat. Och, ja, just det, ja. Precis. Ja. Kändes det okej? Okay ja, absolut. Och det där är ju så intressant för att just när man besöker en plats. För våra frilansar som vi jobbar med, vi har ungefär 50 frilansar i omlopp och utemagasinet. Vissa jobbar vi väldigt tajt med och vissa är lite i utkanten. Och det här är ju deras jobb. Så mitt i juli så är inte de ute och gör grejer, då har de semester. Så våra frilansare, de är ju alltid på ställen nästan när det är lite mindre folk. Av naturen. Så, men sen så har jag en väldig respekt för det här också. Vi försöker ju skriva åk på låg säsong, ja. Välj en annan tid. Men sen är det väldigt många människor som de har inte den val. Det är en otrolig lyx att kunna välja att jag tar en vecka då. I oktober istället. För man måste hålla sig till skolloven för man har barn eller man har ett jobb som har semesterperioder och sådär. Ja. Fast vi skriver ju det och det tycker att vi har blivit bättre på sen vi har snackat också. Just försöker att skriva när besökstryck är på olika ställen. Och inte bara i tid utan också om vi skriver om Jämtlandstriangeln då skriver vi alltid att det här är ett väl trafikerat ställe och undvik de här tiderna och så vidare. Ja. Däremot så är det en annan sak att som man kanske inte tänker på vilka ställen man överhuvudtaget ska skriva om. Vi hade till exempel en tävling i strax före jul i tidningen där vi tävlade ut en topptursryggsäck. Och sen så fick de som tävlade fick då svara på någon fråga om var de helst vill använda den här ryggsäcken om de vinner den. Och jag vet inte om vi fick 800 000 svar någonting på den. Och det var vår digitala redaktör, hon ringde till mig och sa hon, alla svarar Kebnekaise. Nej, och det är, vi ser ju det här då. Man får sådana här aha-upplevelser om hur ja, folk funkar, målgruppen. Ja. Att, och när vi vet det här om dem, då kan vi inte hoppa över Kebnekaise. Då nej, måste vi, det är lite tjänstefel. Om vi vet att alla går och drömmer om att åka dit, då vill vi ju skriva om det. Men vi försöker göra det på ett ansvarsfullt sätt. Vi återkommer ju till både Kebnekaise, Jämtlandstriangeln, Kungsleden som också har delar som är väldigt trafikerade. Men vi försöker göra det här med medvetenhet så att vi alltid skriver om att vilka problem som har varit där. När det gäller Keb så har det ju varit alla de här tälten som blivit kvarlämnade och problematik om man inte följer de enkla, tycker vi, regelverk som finns när man är i naturen. Ja. Och att vi uppmärksammar det. Så ja, en del tycker att man inte ska skriva om de mest trafikerade ställena. Och sen finns det ju alltid andra som tycker att man inte ska skriva om de här lite hemliga ställena. För då kommer ju folk dit också. Och där kanske inte finns samma infrastruktur som på de här. Jämtlandstriangeln sväljer ju väldigt mycket folk. För där är de van att ha mycket folk. Ja. Medan Skäckerfjällen som vi har lyft upp ett par gånger här nu får jag lite ont i magen för att det är ett av mina favoritställen. Ja. Och där finns ingen infrastruktur alls i princip. Nej. När man gör magasin, det är så väldigt bilddrivet. För vi landar ju oftast i det här att när vi har fotografer, några av Sveriges bästa fotografer som är ute i naturen. Och de tar ju såklart bilder på det finaste de ser. Ja. Och då blir det när vi ska använda de här bilderna, då har vi alltid tidigare ganska oreflekterat faktiskt. Skriver vi en bildtext om vad det där stället var. Och det vet jag att det var något som vi pratade om. Ja. Och direkt efter du hade ringt mig där för ett par år sedan och pratat om det här och bara diskuterat smultronställena så satt jag med ett reportage och så tog jag bort ett par bildtexter. Precis av den där. Och tänkte jag bara, fan, jag har tagit bort den här. Ja. Och då blev du nedringd. Ja, precis. Och det är ju det att folk vill veta. Ja. Så då kommer det jättemycket mejl och Johanna här i växeln, hon skickar vid. Hon fick mycket att göra.
som man tycker är en banal sak. Men just nu, det blir lite där. Det ser man ju på sociala medier också, att så fort man lägger upp en bild, var är det där? Eller är det där på det där stället? Att folk vill bolla det där. Ja, precis. Mm. Ja, nej, men det är en svår balans det där. Men jag tror att ändå, bara är man medveten om det så där. Och så jag kanske tycker det vi har blivit bättre på det och fråga våra de vi intervjuar om deras smultronställen. Mm. För det till exempel gjorde Snod också lite förut, lite slentrianmässigt sådär. Ja. Men där är vi lite bättre och tänker på det. Ja. För det behöver man faktiskt inte. Nej. Jag kan säga att för 10 år sedan hade jag själv i mina kanaler att jag brukade fråga locals om deras smultronställen. Mm. Ja, och skriva om. Alltså det. Mm. Så att jag been there. Ja, skelett i. Det är svårt att bedöma hållbarhetsinitiativ på ett enkelt sätt. Det pratas ju väldigt, väldigt mycket om hållbarhet. Mm. Och många talar i egen sak. Och det är svårt att bedöma vad som är viktigt på riktigt och vad som är, det behöver inte vara riktig greenwash, men det finns ju en skala däremellan som är lite svår, eller jättesvår egentligen. Mm. Och samma sak när det gäller till exempel om vi går in på produkter, så finns det ju massa miljömärkningar och de är ju alldeles för många och alldeles för snåriga och ingen är riktigt bra eller bred. Riktigt, riktigt bred. Mm. Som gör att det blir lite svårt. Sen är det vissa varumärken som väljer att inte hoppa på några märkningar. Det kostar massa pengar och så tycker de att det finns brister med märkningar. Mm. Och istället gör egna policydokument och egna märken och så vidare. Det är väl svårt att bedöma för våran del. Det är ett sånt otroligt arbete och kunna skriva om det här på ett grundat och initierat sätt. Så därför så är det lite så här att vi är lite försiktiga samtidigt som vi självklart vill lyfta de här frågorna. Mm. Och vi gör det på olika sätt. Att vi lyfter hållbarhetsinitiativ, men vi vill vara ganska säkra på att det här är en bra grej. Vår roll är ju att förstå och lyfta fram saker på ett lättillgängligt sätt för att läsaren ska kunna bilda sig en uppfattning. Mm. Så vi är ju inte experterna själva, utan däremot så har vi ansvaret att hitta rätt experter och fråga och intervjua. Mm. Och för det första att göra det i rätt frågor. Och sen i andra hand att det verkligen är rätt experter som är uttalar sig. Mm. Och där har vi ju verkligen ett ansvar. Och det försöker vi att göra. Och jag tycker vi blir bättre och bättre på det. Mm. Vi kanske inte är bäst i klassen, men vi jobbar på det. Mm. Hur tänker man ändå kring det här pappers? Liksom? Är det en fråga ens en gång eller en inte-fråga? Att ni ändå gör en papperstidning och den ska ut på posten och sådana grejer. Ja, det kan man väl säga är en... icke-fråga ska jag inte säga, men det är lite dubbelt med det. Det går ju ner... tryckta tidningar har ju gått neråt så länge, de senaste 15 åren i alla fall, successivt neråt. Men vi har ju varit stabila och det ses som en jättestor framgång som branschen ser ut. Mm. Att hålla sig stabilt, och nu har vi ju gått upp lite här med corona-effekten också. Mm. Men vi tror ju att mycket av det beror på att våran läsekrets vill... Man bryr sig om miljön och kan säkert ha åsikter om papper och så vidare, men man vill också bort från skärmen. Mm. Att det ses som mer naturligt att ha en tidning och hålla i en, att man får nog av skärm ändå. Och jag tror att det är det som gör också att vårt tryckta magasin fortfarande står starkt. Mm. Medan i andra målgrupper så, som skriver om andra nördiga saker, så kanske en helt annan sak att det skulle vara enkelt att lägga över till digitalt.
Och vi kommer väl också såklart i förlängningen att komma dit, men idag så är pappret så starkt hos oss. Jag tänker på de här strategierna och det här tänket ni har kring att ändå försöka göra så gott ni kan ur hållbarhetsperspektiv. Mm. Har ni något sätt att förmedla det till era frilansare? Och hur gör ni det i så fall? För det första så är våra frilansare, många har jobbat med utmagasinet väldigt länge och är lite så här friluftsgrundade på det här sättet, att det inte är sån, det är inte nya frågor utan man har det också med sig på något sätt. Sen har vi ju vissa riktlinjer som vi kör, till exempel att tåg ska vara främsta färdmedlet och att vi håller inte på med helikoptrar och skoteråkning och så vidare. Och om någon åker skoter för att det går snabbare för att de måste ta sig någonstans mitt i ett reportage för man inte har tid att vara ute och jobba en hel vecka, då är inte det med i reportaget, för det är inget vi vill pusha eller lyfta fram eller så, utan då får det vara deras grej utanför och så. Men de vet ju hur vi vill att allting ska se ut och vilken sorts friluftsliv det är vi vill lyfta fram. Så det handlar ju också om små sätt att påverka, att när vi ska ge tips om transporter till den här destinationen så är det alltid tåg i första hand och allmänna kommunikationer. Och sen att vi lyfter fram säsonger och när det är bäst att vara där utifrån. Ja. Sen tidigare så vi har börjat mer och mer använda lokala guider och också prata med lokal personal på plats. Så det har tidigare varit lite så här utemagasinet att göra så, att man skulle vara ute och göra grejer själv, för att läsekretsen har ju varit lite självständig. Och fortfarande är en stor del vill ut och upptäcka själv. Men nu mixar vi den typen av reportage med de här som är lite mer använder locals och som får berätta om destinationen. Då lyfter ju de fram saker också, men kanske inte på det där oreflekterade smultronställe sättet utan. Men så tipsar ni mycket om prylar, de senaste prylarna. Köpa in. Hur tänker ni där kring den ökade konsumtionen och bidra till det? Det har vi ju faktiskt mycket tankar kring. Och i ena änden så är ju så att våra läsare är väldigt intresserade av utrustning och kläder som rör friluftsliv. För att det är deras största intresse ofta. Eller så är det för att man har hittat det här intresset nu och då går man ju också igång på det där sättet och vill ha massa grejer och så. Och att vi människor funkar väl lite så. Vi har ju till exempel en prylguide på våren, vårt marsnummer som heter vårens stora prylguide. Så det är ju det numret som säljer bäst, förutom sommarnumret som är lite outstanding. Men, ja. Så vi märker ju att det är något som läsarna bryr sig om. Och vi har ju tester i varje nummer där vi har kanske 10-12 produkter inom ett visst segment som har använts i olika väder och på olika platser under flera veckor av våra testgrupper och får utvärderingar och bäst i test och så vidare. Och de där är ju det mest lästa vi har i princip. Det ser vi ju på Readly, där är det ju jättelätt att läsa. Det är de som man helst läser i tidningen. Och det är det, om vi frågar, gör läsarundersökningar och frågar varför köpte du det här numret? Då är det ofta så här, det var test av tält. Eller det var test av kängor. Så vi ser ju, säljer vi inga tidningar så finns vi inte. Så det är ju en del, vi är ju inte bara ideell verksamhet. Det är den ena sidan av det hela. Den andra sidan, det är ju att vi parallellt med detta håller på att utbilda och vägleder våra läsare
om hur man ska förhålla sig till den här utrustningen. Och till exempel så har vi ju i nästan varje nummer har vi någonting som rör utrustning som handlar om till exempel hur man vårdar sin skaljacka så den ska hålla länge, hur man impregnerar. Mm. Vi hade test här för jul om, av impregneringar och utvärderade de produkterna och hur miljövänliga de är, är ju en stor grej och hur effektiva de är och så vidare. Samma sak i alla de här testerna så ställs ju också produktens hållbarhetsfaktorer vägs in i betygen och så vidare. Och då handlar det ju både om material och impregneringar och andra saker. Mm. Så det tänker vi på det. Men sen har vi också ju till exempel det numret som är ute nu så har vi ju om att hyra friluftsutrustning. Och istället för att köpa. Mm. Och vi har haft second hand reportage om hur det funkar. Hur man kan byta med varandra eller köpa tillsammans. Och, alla metoder, hur man kan göra nytta av gamla saker. Och vi försöker att ha det här hela tiden levande parallellt. Mm. För folk kommer inte att sluta köpa produkter. Däremot så ser ju vi att det vi försöker göra är att vägleda till vettiga köp. Att har vi ett test så man kan göra en bra research och göra ett bra inköp så förmodligen så blir man mer nöjd med det än om man bara pekar på något och tar det. Så. Som du sa i början är det en kommersiell tidning och ni har ju samtidigt tankar om hur ni ska kunna skriva för att påverka i en så... Ja, hållbar, säger de, riktning som möjligt. Men upplever du att det är någon krock däremellan att vara en kommersiell tidning och ändå... Ska man skriva det läsaren vill ha eller det som ni anser vara mest hållbart själva? Mm. Eller hur tänker ni? Ja, men egentligen så känner inte jag att det är någon krock. Utan det är bara någonting som vi har och jag är nog så bara van vid att ha det så. Vi har jobbat med tidningar i 20 år och man har det med sig hela tiden. Sen känner jag att läsekretsen är ju jätteintresserad av hållbarhetsfrågor. Så när vi skriver om sådana saker, uthyrning av prylar eller vårda sina produkter eller vad som håller mest i längden eller och så vidare, då ser vi att det vill människor läsa. Så det är inte så något vi petar in så att de ska bara bli övertalade och ta det där, utan det är något de vill ha. Ja. Så det är inga konstigheter. Sen däremot på vårt omslag så kanske vi skriver Jämtlandstriangeln. Bara för att vårt lösnummerförsäljningen, det är ju de där läsarna som går förbi tidningshyllan och bara åh, shit, det där har jag alltid velat göra. Mm. Och rycker den. Ja. Medan våra kärnläsare, de prenumererar ju. Och för de kvittar ju vad det står på omslaget så. Ja. Kan man också vända på frågan så här och säga att är det någonting ni kanske sitter också och håller inne på som ni inte skriver om fast ni vet att det egentligen skulle sälja om ni gjorde det, men det känns inte riktigt rätt? Mm-hmm. Det där har jag faktiskt aldrig tänkt på nu. Nej, jag tror inte det är så, men jag jobbade ju innan jag började på Utmärksint jobbade jag med träningstidningar och där var det ju så. Mm. Där kände man hela tiden att man visste vad folk ville ha när det kom till träning och hälsa. För det är så himla mycket folk som rycker halmstrån. Ja. Och då kände man att man var på den där balansgången, vad man skulle skriva på omslagen. Och så där. Men jag har inte upplevt att det är så med utemagasinet. Utan där känner jag nog att vi kan hitta den balansen rätt. Ja. Mm. Har du några andra tips här som du vill ge till media? Om hur man kan tänka kring destinationer eller annat hållbarhetstänk. Ja, men det som man kan tänka på det är väl att medier som har väldigt breda målgrupper. För nu har det ju blivit så himla upphåsat här det senaste året med natur och friluftsliv. Och då märker man ju att det står, det finns väldigt mycket reportageartiklar ute i kvällstidningar och dagspress och överallt. Och där tycker jag att de har också det här ansvaret. För då vänder de sig till en väldigt bred målgrupp. Av de här som inte har kanske alls varit ute i naturen. Och då tycker jag att det är påkallat att man behöver trycka på allemansrätt
vatten och utrustning, vad det är egentligen man behöver och säkerhetsaspekter och så vidare. Att den kunskapen kanske inte finns hos den som skriver heller riktigt. Ja, nej, varken hos den som skriver eller hos den som läser, och då kan man hamna lite där att det saknas någonting. Och då kommer man det här, nu, folk ser ju en bild på Instagram och tar en ICA-kasse och foppar tofflor och går, ska gå upp på Kebnekaise, det är ju så. Och det är svårt att göra någonting åt det med att skriva en packlista i utemagasinet. Vi når inte den personen överhuvudtaget. Så då kan vi tycka att de som når dem skulle ta den där chansen och lägga ut det. Vi försöker också, vi lägger också ut packlistor och vi lägger ut sådana saker, men där våra läsare är ofta så att de stämmer av och jämför med sin egen, för de har redan en tanke om en packlista. Mm. Så. Ja, men det där har jag tänkt mycket på. Att det är väldigt mycket att man förmedlar idag ut i naturen. Det är jättebra att vara ute, liksom, nu ska ni ut och ni ska uppleva, vara iväg med er. Och sen så skickar man inte riktigt med rätt redskap. Nej, precis. Jag brukar säga det, att alla som på något sätt uppmanar en besökare att ge sig ut måste skicka med också lite tankar kring hur man behöver bete sig. Ja. Om man är ute. Ja. Men ni hade det i ryggmärgen sedan, vad blir det? 40 år tillbaka? Ja, precis. Vi fyllde 40 förra året. Ja, den här tidningen har ändrats genom och följt de här årtiondena som har varit väldigt olika. För det har ju gått från en väldigt, väldigt initierad, nördig grupp människor som vandrar i fjällen och bar sin tunga ryggsäck och tältade och så vidare. Och de har vi ju fortfarande, men man ser en helt annan spridning. Och en sak som är väldigt tydlig, det är ju det här att människor vill göra flera olika saker. Att det är inte så lätt att sortera in i fack längre, utan man drar runt en vecka i fjällen och sen så kanske man åker på en cykelresa där man får med guide i ett låglandsområde, och sen kanske man åker på en utlandsresa där man har vandringar med guide på dagsturer eller med hotellboende och god mat. Att det är samma person som kan göra de olika sakerna. Ja. Det är inte olika målgrupper, utan man kan väl göra lite olika. Mm. Det är lite kul att se. Ja. Mm. Bra. Ja, så utemagasinet finns om 100 år också? I någon form. Kanske inte jag är med då. Ja. Men det var kul att vi fick komma hit då. Superkul att ha dig. Men det är ju typ första gången vi ses inomhus. Ja, precis. Ja, det är det. Lite ovant har det varit. Ja, ja. Men vi lär ju ses där ute. Det gör vi. Nästa utefest. Ja, precis. Ja, jag har faktiskt heller aldrig varit Omberg. Ser man Omberg? På Omberg. På Omberg. Det är ett berg, vet du. Jo, jag vet. Men det här är svårt. Man det är kan som vara i Omberg också. Vi har ju grottor och så. Ja, just det. Men det är som i Höga kusten. På Höga kusten, vid Höga kusten. Vad säger man? Nej, på Omberg. Mm. Okej, okay. Ja, men faktiskt, jag blev inspirerad av reportage. Jag fortfarande hade varit där. Nej. Då ses vi där i höst då, kanske. Kanske det, just det. Lågsäsong. Ja. Ja, men gött. Ja, tack. Ha det bra. Min förhoppning med Let's Meet and Talk är att vi inte döljer eller blundar för våra utmaningar och att vi börjar prata om dem. Som vid nästa konferens, i klassrummen, vid nästa strategisamtal, i dina kontakter med leverantörer och samarbetspartners. Lyft frågorna. Sök lösningar istället för ursäkter. Alla har vi olika förutsättningar och filosofier för hur vägen fram ska se ut. Vi lever i en värld som ständigt utvecklas. Situationer och åsikter förändras. De här avsnitten spelades in under 2021 och samtalen speglar världen som vi såg och upplevde den då.